att säga att den har gjort idag, men mot det för. Och här, Ishak! Ja! 4-2! Där sitter den, pang upp i taket. Som gör sitt första allsvenska mål, och han gör det så här. Haksabanovic med frisparken, Lauritsen med assisten. Bergman Johansson. Johansson tillbaka mot Bergman Johansson, som kan avsluta med vänster i mål! Och vilket taggmål från Isak Bergman Johansson! Ja, men det är flygande fart på den här aktionen. Vilken speed han trampar upp i det här läget. Och så ser han kombinerar jättefint ihop med Alexander Fransson. Och skottet kommer ju från ingenstans som ett handledsskott i hockey. Förlåt jämförelsen. Det är bara i steget dunkar han upp den. Får en liten studs på bollen, vilket gör att det blir en ren volleyträff. Byter till Levi. Levi in i mitten och har sitt skott. Och vilket avslut! Vilken träff av Jonathan Levi som ger Norrköping ledningen. Här lossnar det för Jens Gustafssons IFK Norrköping. 1-0. Ja, men herregud, den här spelvändningen från början, och se Levi. Det är så vass i de här lägena. Med sin vänsterfot kommer in centralt. Och det där är extrem kvalitet i avslutet. Inhoppar i de tre senaste matcherna. Från start nu gör han sitt fjärde mål denna säsong. Isak Bergman Johansson försöker klacka den vidare, får ändå tillbaka bollen, lägger in den mot den bortre stolpen, och här då kommer tvåan för Norrköping och för Jonathan Levi, som sätter den med huvudet den här gången, vilket han inte är sen med att påpeka. 2-0 för gästerna. Levi med en fin fint förarbete naturligtvis på vänsterkanten, ett par klackar, dessutom en spänstig Levi som kliver upp och säger god dag. Titta Bergman Johansson i första läget och Nyman i det andra läget, och sen precision i inlägget från Bergman Johansson som Levi inte gärna kan missa. Och så hittar han in mot Bergman som gör mål! Islänningen gör mål! Isak Bergman Johansson, 17 år gammal, född 2003, bombar in 1-0 för Norrköpings C-ledarna. Ja, Göteborg spelar fast sig själva skulle jag vilja säga, vilket gör att den här kontringen blir som ett brev på posten. Och ett väldigt fin timing, nästintill likadant som när Tern sökte Haksabanovic, så väljer Haksabanovic att sätta in den till Isak Bergman som ju gör det här riktigt delikat. Mottagningen och så sedan avslutet på det. Svårt för